kommer på nytt. Tryggvardotter, åh vilken räddning. Returen till Arnardotter som reducerar. Ja, det hängde i luften hela den där minuten med Eriksdotter. Om inlägget mot bortre från Wickenheiser. Till slut är det ett tungt skott och en lika fin räddning från Järn. Innan Gudni Arnardotter kan sätta dit den där. Jätteräddning där. Bollen upp i ribban. Och sen på returen blev det väl öppet. Leidhammar. Runt Olsson. Ingen kontakt. Lyftningen in. Förbi Fornes.